Vi har en första talare, det är en kollega till mig, Henrik Summanen, som arbetar på Riksantikvarieämbetet. Välkommen in i studion. Och du Henrik, du ska prata om EUs nya krav kring 3D-dokumentation av kulturarvet. Ja. Så med det sagt så lämnar jag över till dig. Tack. Välkommen. Jag heter alltså Henrik Summanen. Och jag är samordnare för digitaliseringsfrågor på Riksantikvarieämbetet. Jag sitter också med i den grupp som heter CEDCHE-gruppen på EU-kommissionen. Och det är lite därför jag har fått ta mig an det här, den lilla förstudien som rör exakt hur vi ska titta på 3D-frågorna. Det är alltså så att EU har en rekommendation för hur det digitala kulturarvet är tänkt att hanteras. Den skrevs ursprungligen 2011. Och 2011 så såg ju liksom världen lite annorlunda ut. Det fanns andra frågor som var viktiga. Och den kanske mest distinkta skillnaden mot idag är att man har upptäckt lite nya saker man kan göra med de digitala frågorna. Har vi presentationen igång? Nu. Där har vi den. Kan du ta nästa bild med en gång? 2019 så brann ju Notre Dame och 2017 så förstördes Palmyra. Och på EU-nivå så var det så att det här ruskade om politikerna ganska mycket. Och de insåg att det här var ju inte bra. Man hade inte de här objekten dokumenterade på det sätt man skulle vilja eftersom man ville bygga upp dem igen. Och de har försökt få in den typen av data som finns då, till exempel turistbilder när det gällde Palmyra, och man hade ett antal 3D-skanningar som vi kommer få höra mer om senare idag när det gällde Notre Dame. Men när man skulle uppdatera den här rekommendationen om det digitala kulturarvet inför 2022, alltså i praktiken satte man igång det arbetet ungefär 10 år efter att man hade gett ut den första rekommendationen, då var det här 3D-dokumentationsspåret en av de största förändringarna som gjordes. Ni kan ta nästa bild. Och man kan säga att det som fördes in då här var att man med mycket kort varsel vill ha stora mängder av vårt kulturarv, framförallt det som finns i landskapet och som är fysiskt och med så här stort, alltså monument, byggnader och platser vill man ha digitaliserat eller dokumenterat med digitala tekniker. Och det är lite knöligt formulerat det här, men vi har alltså kategorierna A, B och C om man läser i EUs rekommendation. De vill att vi dokumenterar innan 2030 allt kulturarv som är riskutsatt. Och de vill att redan 2025 så ska vi dokumentera 50% av det riskutsatta kulturarvet i kombination med det mest besökta kulturarvet i landskapet och de byggnader som är mest besökta. Och eftersom jag sitter i den här gruppen då, så fick jag på mitt bord att titta på hur vi ska kunna hinna med det här så fort. Kan ta nästa bild. Och så Riksantikvarieämbetet har ju också ett regeringsuppdrag då att samordna digitaliseringsfrågorna inom hela ABM-sektorn, så både arkiv, bibliotek och museer. Nu är det här frågan lite större. Det handlar om dokumentation av kulturarv. Men just byggnader och platser i landskapet är det väldigt många andra aktörer också involverade i, som förvaltar till exempel byggnader och den här typen av platser. Så vi satte igång ett projekt för att se hur ska vi liksom lösa den här frågan på ett bra sätt. Och eftersom verksamhetsplanering i våra typer av myndigheter är ofta formuleras under hösten, så bestämde vi att det här ska vara klart nu då till hösten 2022. Alltså i praktiken nu i november ska jag vara klar. Det är lite svårt, det är många involverade aktörer. Tanken är att vi ska skriva en rapport om det här, en rapport som har en teknisk sida. Och det kommer Thomas Ageus prata mer om en stund. Och det kommer också vara liksom en verksamhetssida som handlar om vilka objekt det är vi vill digitalisera. Eller vilka vi väljer ut i kategorierna hotat kulturarv och mest välbesökt.
Men för att kunna göra det då så behöver vi ju liksom prata med de olika aktörerna. Jag kan ta nästa bild. Där har vi den. Men för att innan vi tar kontakt med olika aktörerna så behöver vi reda ut då, vad betyder hotat kulturarv? Jag fick faktiskt höra av mig till tjänstemännen på EU-kommissionen och fråga vad menar ni med hotat? För det kan ju betyda att någonting till exempel är riskutsatt på grund av brandrisk. Det kan vara att det är erosion om man pratar om platser i landskapet. Det kan handla om att det finns en hotbild mot just det objektet på grund av till exempel krig eller terrorism. Och det kan betyda att det är någonting som håller på att förfalla. Alltså man har, man har inte pengar eller resurser nog att upprätthålla en viss status på till exempel en byggnad. Och då ska de här också då på något sätt jämföras med varandra. Nästa fråga är ju då vad betyder mest besökt när det handlar om byggnader och monument. Och då är det ju så att vi har inte riktigt statistik på det när det gäller... alltså i ett museum tar man in besökare och så vidare, men när det gäller till exempel Drottningholm eller Stockholms slott så är det lite svårare att veta hur många som faktiskt rör sig där. Så det får vi liksom höfta lite grann i den här frågan. Tredje frågan då är, som rör vad innebär det att 3D-dokumentera någonting, är också ganska svår att besvara, för att det handlar lite grann om vad man vill göra med den här dokumentationen. Hur noggrann ska den behöva vara? För det finns liksom, det finns ju en skala som går från nästan noll, va? Att man bara går ut och fotar och sen så gör man en sån här, man lappar ihop de olika digitala fotorna i en programvara som gör att man får i praktiken en 3D-bild. Och det är inte gott nog, kan vi nog konstatera. Och andra änden är att ha liksom en otroligt noggrann uppmätning med hjälp av laserskanning. Thomas kommer att prata mer om det här med vad som är viktigt. Men vi har bestämt oss lite grann i projektet i någon slags konsensus om att det här handlar om att om man ska liksom återuppbygga den här byggnaden eller monumentet så bra som möjligt. Vad är det för information man behöver ha då? Och då blir det automatiskt så att det blir olika typer av dokumentation på till exempel Ale stenar eller Anundshög. Och till exempel Hallwylska palatset i Stockholm som är en byggnad. Så tanken är att vi ska prestera en sån här liksom lista då över vad vi har för någonting och vad vi ska börja med. Och det vi börjar med skulle jag gissa kommer handla i ganska hög utsträckning om... För det här är en lärprocess för oss då, att vi behöver ha lite olika objekt på den här listan och lite olika aktörer. Och de olika... vad ska man säga, de som är involverade och utför det här arbetet, det kommer ju inte vara Riksantikvarieämbetet som gör det, utan det kommer vi behöva hyra in. Och hela den här liksom, diskussionen och upphandlingen kommer att vara någonting vi lär oss. Vi kan ta nästa bild. Här har vi de aktörer som har blivit kontakt, eller snarare som jag har varit i kontakt med. Det finns några till som vi skulle vilja vara i kontakt med, men det pekar lite grann på omfattningen av den här typen av verksamhet. Alltså Skogsstyrelsen har väldigt... förutom att de har förvaltat vissa objekt som ligger i landskapet, så har de också koll på viktiga frågor som rör olika typer av monument och sånt. Fastighetsverket förstås har ju jättemycket byggnader som de förvaltar. Men det kan ju vara så att det är en annan aktör som huserar i deras byggnad och som är liksom de som eventuellt skulle utföra en 3D-digitisering. Då behöver de komma överens. Fortifikationsverket är alltså försvarets byggnader. Där finns det mycket sekretess, hemliga byggnader, saker som inte kan besökas men kanske borde dokumenteras av just det skälet. Behöver också hanteras. Och de olika museerna, nordiska förvaltar en stor mängd byggnader, kanske inte alla känner till. Och historiska museerna då, som är till exempel Skokloster och Hallwylska museet, är också som förvaltande av byggnader som behöver hanteras. Svenska kyrkan förvaltar massor av kyrkobyggnader. Där har vi fått in en ganska bra lista på vilka objekt som kan komma i fråga i alla fall. Men sen har man sådana som Hembygdsförbundet som har massa medlemsföreningar som har olika typer av objekt. Där vart och ett av objekten kanske inte är jättevärdefullt, men om man inte sparar någon liten byggnad av en viss typ i Sverige så kommer vi att förlora det liksom värdet också. Så där behöver man också ta hänsyn till. Arkdes, alltså arkitekturmuseum, och så har vi Riksantikvarieämbetet som förvaltar Visby ringmur, som kan ses som ett viktigt objekt. Vänta, nästa bild.
Så den förstudien som vi ska prestera då handlar om att ta fram en lista med objekt. Jag tror inte den här kommer bli fullödig, den kommer inte vara färdig. Vi kommer vara tvungna att jobba med den här förstudien under tiden som ett eventuellt projekt kommer igång då. Men vi har en startpunkt i alla fall och vi kommer att kunna sätta upp en kriterier för varför vi börjar och argumentera för varför vi börjar med vissa typer av objekt i den här frågan. Och vi hoppas att vi ska kunna få finansiering från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap som har lyst ut ganska mycket medel för just den här typen av frågor. Men jag tänker att vi går vidare till Thomas Hageus som kommer att berätta lite mer om de mera praktiska frågorna som rör just 3D-digitisering.